Hej! I den här videon lär du dig hur du kan prata flytande svenska på 30 dagar. Med daglig träning förbättrar du steg för steg din svenska. Du hör enkla meningar och säger dem direkt efter. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan öva aktivt. Tränar du några minuter varje dag ser du snabbt framsteg. Textningen hjälper dig att förstå. Är du redo? Jag börjar min dag med svenska. Jag börjar min dag med svenska. Vad lär jag mig idag? Vad lär jag mig idag? Jag lär mig nya ord. Jag lär mig nya ord. Jag upprepar varje mening högt. Jag upprepar varje mening högt. Jag säger mamma, pappa, bror. Jag säger mamma, pappa, bror. Jag säger 1, 2, 3. Jag säger 1, 2, 3. Jag säger röd, blå, grön. Jag säger röd, blå, grön. Jag förstår inte det här ordet. Jag förstår inte det här ordet. Upprepa meningen tack. Upprepa meningen tack. Jag använder svenska i mataffären. Jag använder svenska i mataffären. Jag hör svenska i vardagen. Jag hör svenska i vardagen. Jag läser några meningar. Jag läser några meningar. Jag skriver 3 enkla meningar. Jag skriver 3 enkla meningar. Jag övar 10 minuter varje dag. Jag övar 10 minuter varje dag. Jag förblir motiverad. Jag förblir motiverad. Om 30 dagar talar jag bättre. Om 30 dagar talar jag bättre. Jag gör min dagliga övning. Jag gör min dagliga övning. Jag säger en enkel mening. Jag säger en enkel mening. Jag upprepar meningen en gång till. Jag upprepar meningen en gång till. Jag säger hus, lägenhet, rum. Jag säger hus, lägenhet, rum. Jag säger gå, komma, göra. Jag säger gå, komma, göra. Förstår jag den här meningen? Förstår jag den här meningen? Ja, jag förstår den. Ja, jag förstår den. Ibland förstår jag inte allt.
Ibland förstår jag inte allt. Jag förblir lugn och tålmodig. Jag förblir lugn och tålmodig. Jag tänker på svenska i vardagen. Jag tänker på svenska i vardagen. Jag beskriver vad jag ser. Jag beskriver vad jag ser. Jag använder korta meningar. Jag använder korta meningar. Varje dag blir jag säkrare. Varje dag blir jag säkrare. Min mormor är gammal. Min mormor är gammal. Min dotter är ung. Min dotter är ung. Mitt hus är stort. Mitt hus är stort. Min lägenhet är liten. Min lägenhet är liten. Kaffet är varmt. Kaffet är varmt. Vattnet är kallt. Vattnet är kallt. Tåget är snabbt. Tåget är snabbt. Bussen är långsam. Bussen är långsam. Musiken är hög. Musiken är hög. Rummet är tyst. Rummet är tyst. Svenska är inte svårt. Svenska är inte svårt. Daglig träning är viktig. Daglig träning är viktig. Fel är normalt. Fel är normalt. Varje dag blir jag bättre. Varje dag blir jag bättre. Jag har tålamod med mig själv. Jag har tålamod med mig själv. Jag bor i en stor stad. Jag bor i en stor stad. Mina föräldrar bor på landet. Mina föräldrar bor på landet. Jag jobbar på kontor. Jag jobbar på kontor. På helgen stannar jag hemma. På helgen stannar jag hemma. Jag köper färskt bröd. Jag köper färskt bröd. Marknaden är full idag. Marknaden är full idag. På kvällen är gatan tom. På kvällen är gatan tom. Jag går upp tidigt. Jag går upp tidigt. Jag äter gärna grönsaker. Jag äter gärna grönsaker.
Jag tränar 2 gånger i veckan. Jag tränar 2 gånger i veckan. Idag skiner solen. Idag skiner solen. Imorgon kanske det regnar. Imorgon kanske det regnar. Jag träffar min vän i parken. Jag träffar min vän i parken. Jag läser en intressant bok. Jag läser en intressant bok. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lär mig svenska varje dag. Jag lyssnar på svensk musik. Jag lyssnar på svensk musik. Jag skriver ett kort meddelande. Jag skriver ett kort meddelande. Mitt mål är att prata flytande. Mitt mål är att prata flytande. Jag förblir tålmodig och lugn. Jag förblir tålmodig och lugn. Jag ser mina framsteg varje dag. Jag ser mina framsteg varje dag. Jag är inte rädd för grammatik. Jag är inte rädd för grammatik. Jag lär mig reglerna steg för steg. Jag lär mig reglerna steg för steg. Grammatiken är logisk och enkel. Grammatiken är logisk och enkel. Jag övar lite varje dag. Jag övar lite varje dag. Igår lärde jag mig svenska. Igår lärde jag mig svenska. Jag har skrivit en mening. Jag har skrivit en mening. Jag har lyssnat på en podd. Jag har lyssnat på en podd. Jag har talat högt. Jag har talat högt. Jag har gjort fel. Jag har gjort fel. Idag lär jag mig nya ord. Idag lär jag mig nya ord. Nu övar jag en dialog. Nu övar jag en dialog. Imorgon ska jag öva vidare. Imorgon ska jag öva vidare. Jag ska träna varje dag. Jag ska träna varje dag. Jag ska prata flytande svenska. Jag ska prata flytande svenska. Jag litar på min inlärning. Jag litar på min inlärning. Jag tittar på ordet en gång till. Jag tittar på ordet en gång till. Idag lär jag mig presens.
Idag lär jag mig presens. Igår pratade jag i perfekt. Igår pratade jag i perfekt. Imorgon ska jag öva framtid. Imorgon ska jag öva framtid. Jag tänker på ordföljden. Jag tänker på ordföljden. Jag lär mig att svenska är logisk. Jag lär mig att svenska är logiskt. Jag ger inte upp. Jag ger inte upp. Varje dag förstår jag mer. Varje dag förstår jag mer. Om 30 dagar talar jag säkrare. Om 30 dagar talar jag säkrare. Riktigt bra jobbat. Du har tränat steg för steg idag igen. Med daglig träning kommer du ditt mål närmare varje dag. Du behöver inte vara rädd för grammatik. Viktigt är att du talar regelbundet och repeterar. Små pass varje dag är starkare än långa pauser. Håll ut i 30 dagar så ser du stora framsteg. Om du gillade videon, ge mig en like och skriv en kommentar. Skriv vilken dag på din lärresa du är på just nu. Prenumerera på kanalen och träna igen med mig imorgon. Vi ses i nästa video.